I have no idea. I was funny. I never cried. I cried twice a year. She's not bipolar. They put on like lithium and all that shit. Det är inte ofta den slår ner. Men den är ovanför målen hela tiden. Det här är det sjukaste jag sett någonsin. Kolla! Alltså det blixtrar hela tiden. Det är bara... People that are put on medication, how we think about putting people on medication. That's what I'm majoring in my weird fucking Alltså, det här är någonting man ser på film bara. Oj, jävlar! Satless! Pretty much like 40,000 years ago. Like the Neanderthalensis, Homo neanderthalensis was doing pretty much the same thing. Homo sapiens. Or Ja, we are Homo sapiens, okej. Homo erectus. Homo erectus, ja. Jävlar! Look at this! I mean, this is... Bara tänkte jag, någon måste vara arg där uppe eller något sånt. Något sånt där. Ja, men vad fan tänker Gud på nu då? Försökte förstå vad som är på gång. Ja, Det är inte för sent att säga nej till knark i den här stan i alla fall. vad är det här? Vad kan betyda det? Vad är på gång? Åh, jävlar! Det här är så mäktigt så att det är inte sant. Oh fuck! Can someone please taste this for me? Ja, men eller hur? Vad fan? Yo, Styr upp det Lite mer, kom igen. who fucking knows drugs very well? Nej, not me. What I'm drugs are you curious. into? She was swallowing a lot of No, shit in I our wasn't hostel swallowing a room. lot of shit. Yeah, you were. One with fucking shit was very strawberry. confusing. Yes, exactly. It's strawberry colored something.